Ränteoron har fattat greppet om marknaden, men vi ska ändå besöka en riktig raketbörs idag och så ska vi närma oss ett annorlunda sätt att titta på aktier. Varmt välkomna till Börslunch. Det är den 18 maj. Börsen öppnade neråt, har repat sig något sedan dess, handlade strax under nollan när jag kollade sist. Bredvid mig sitter dagens gäst Jonas Andersson Tomala, mångårig hedgefond bland annat på Nektar. Numera verksam inom aktier men på ett nytt sätt. Du ska förklara för oss varför stockpicking är värdelöst. Lite hårt. Svårt är det, ska jag säga. Det är inte värdelöst. Det finns kanske de som... Det är stor respekt om man lyckas med det i alla fall, för det är svårt. Vi återkommer till det. Jag vill börja med huvudrubriken på marknaden just nu. Stigande långräntor. Det var länge sedan du var ränteförvaltare förvisso, men det har blivit dyrare att finansiera sig om man är en skuldsatt stat de senaste dagarna. Det här påverkar börsen också. Dina tankar? Alltså, det verkar som marknaden är väldigt känslig för dåliga nyheter och utspel från sådana politiker eller stater som är skuldsatta. Och det har vi ju sett tidigare, bland annat Liberation Day, när räntorna gick upp väldigt mycket. Och jag tror att man kanske kan vara lite orolig, det som jag tänker på USAs, det kostar mycket att kriga och sådär. Och det kan vara det som påverkar. Så finns det ju andra mer långsiktiga saker som påverkar räntorna på sikt. Och det är ju det är också i spel. Så det är ju, när jag tänker på att det är ju räntemarknaden, är ju mycket marknad som helst. Det är utbud och efterfrågan och väldigt hög efterfrågan på kapital nu. Mycket investeringar så som väntar i försvar, AI och energiomställning och sådär. Och sen demografi också kan ju också påverka. Men det är mer långsiktiga. Kort om demografin, inte bara att vi blir äldre gör att vi närmar oss pension eller döden till och med och tar ut pengar från... Ja, men jag tänker det är som arbetstagare, då sparar man ju till pension och investerar, då köper man ju egentligen då de här obligationerna som skuldsatta stater emitterar, och sen när man blir pensionär då ska man använda de här pengarna. Så att det minskar ju så att säga utbudet av kapital, den här effekten. Det påverkar också. Men det är mycket som är i spel samtidigt här. Fascinerande dock. Mycket av det du beskriver är ju inte nytt. Det var inte i fredags som staterna blev högt skuldsatta, men plötsligt väljer marknaden att ta fasta på det. Nej, precis, men det är väl så. Det ligger och gror under, och sen plötsligt så kommer man på att det här är nog inte så bra. Och när man tittar på USA så är det ju så att jag tycker det kan vara man på det plötsligt, och sen så kommer bollen rulla lite grann. Får se vad som händer med det. Apropå bollen i rullning så snackade vi om just ränteoron på marknaden med Marina Savolok som är chefstrateg inom aktier på Morgan Stanley. Hon hade ett intressant resonemang i vårt frukostprogram och så här lät det. I think the rate market is reacting to what we're seeing in the Strait of Hormuz, which has been the case for a while. But as time goes on, these moves can become increasingly rapid, a little bit more disorderly. We actually just put out our outlook for European equities. And one thing we did was we mapped what companies will do if the disruptions in the Strait of Hormuz last for another couple of months, if they last into the year. And I'm seeing a huge share of companies that are seeing OPEX inflation that are planning to pass this on or beginning to pass this on. Completely different to Liberation Day. Intressant om högre kostnader skickas vidare av företag och blir ett mer beständigt inflationstryck. Det återkommer vi förstås till här i Börslunch. Hela det där samtalet finns på efn.se eller i din app. I nyhetsflödet noterar vi att stigande marknadsräntor ackompanjeras av dyrare olja idag. Ett fat Brent kostar omkring $111. Ryanair reagerar på det här. Rapporten var visserligen stark ifrån flygbolaget, men utsikter kring just osäkerhet för biljettpriser och bränslekostnader tynger aktien. Bland dagens rapporter i Sverige noterar vi SmartEye som rusar 11% på sin starka rapport. Jag vill kort nämna en stor affär i SBB-landet där fastighetsbolaget löser upp ett joint venture med Morgan Stanley och säljer sina sista fastigheter. Nu får säga investmentbolaget om SBB från och med nu till Svea Fastigheter som i sin tur går ihop med Klara Bo.
SBB är vinnaren på det här, stiger kraftigt, över 10%. Lite konstigare för mig är att Episurf också är upp 23%, alltså ett annat Ilija Batljan-bolag, men utan tydlig koppling till just den här affären. Allra sist vill jag nämna ett fake-bud på First North. Lilla Norditech handelsstoppade vid öppning efter vad som ser ut som en kommuniké om ett bud figurerat på sociala medier. Det här verkar vara falska uppgifter och händelsen har polisanmälts, rapporterar Dagens Industri. Tillbaka till vårt huvudnummer här i studion. Då. Vi brukar ju snacka aktier med kloka förvaltare som pitchar tips. Det tycker vi är kul och stimulerande på alla sätt. Men det går inte att släppa känslan av att det är väldigt, väldigt svårt att slå index, i alla fall över tid. Jag antar att du delar den uppfattningen, men har du någon känsla för varför? Ja, jag delar absolut den uppfattningen och det ser man ju. Det är väldigt många fonder som har problem med det. Och det är egentligen inget konstigt. Det finns ju flera skäl, men det skälet jag skulle vilja framföra här idag, det är att det är faktiskt så att de allra flesta aktierna går sämre än index. De går till och med sämre än bankboken när man tittar på det. Och på själva verket så drivs avkastningen i marknaden ett väldigt litet antal aktier som å andra sidan levererar, som går väldigt, väldigt, väldigt bra. Och om vi tittar här på den här grafen som vi har här så visar den precis det är en liten undersökning som vi har gjort på parti. Där vi tittar på livstidsavkastningar. Vi är faktiskt inspirerade av en amerikansk professor som har gjort det här i USA och kommit fram till precis samma resultat som vi har gjort. Och där ser man att det här är alltså bolagens avkastningar från början till slut. Där den här kroppen längst till vänster, det är ju då de som har tappat ner 3/4 av sitt kapital eller mer. Och det ser man att det är 40% och det är faktiskt 20% av dem nästan som har fått helt under. Många bolag går i konkurs förstås. Ja. För det här är många bolag. Det här är över 1800 bolag nu tittar på. Tillbaka till bilden. Jag reagerade på att medianavkastningen också var väldigt långt till vänster och tämligen negativ. Ja, median som stockpicker då så är det om du bara ska välja en aktie i det här universet så är det är det med, kan man säga, det mest sannolika du får. Det är det du kan förvänta dig om du investerar i en aktie. Visst, det blir som ett lotteri. Det är som att när man spelar på lotto, det blir lite så samma grej. Så det är svårt, det gäller att man hittar de här väldigt få bolagen som genererar den här överavkastningen. Och det är faktiskt rätt svårt eftersom de inte är så många. Men när man väl gör det, då går det ju bra. Men för de allra flesta stockpickers, det är svårt. Det finns ju de som lyckas också, men det är inte lätt. Jag ska bara tillägga för tittarna att vi har lite ljudproblem som vi snickrar på just nu. Men vi har en bild till också som visar samma sak kan man väl säga, fast jämfört. Det har gjort en jämförelse med riskfri ränta också. Och till och med riskfri ränta slår väldigt många aktieportföljer. Ja, men det är det vi ser här. Det här är också inspirerat. Den här bilden gjorde den här professorn också. Vi har gjort det här där vi liksom satt av den riskfria räntan på avkastningen och ser hur. Och sen har vi ordnat alla aktierna från sämst till bäst, då från vänster till höger. Och man måste komma ända upp till 67% av de här aktierna för att då har man kommit så långt att man slår riskfri ränta. Och sen när man har kommit till 93, då har man kommit tillbaka på 0. Så de sista 7%, det är de som som genererar hela den här, man säger, värdeutvecklingen då. Wealth creation curve är det man kallar det. Och det är det som är ett annat sätt att se på det vi såg i den första grafen. Ja, väldigt svårt att hitta rätt aktier, väldigt lätt att hitta fel. Vi ska diskutera hur man angriper det här problemet alldeles strax. Men först ska vi göra en liten avstickare och den avstickaren är inte så liten. Vi ska bege oss hela vägen till Sydkorea som ju är världens hetaste börs. Vi gästades nyligen av Claire Peck på JP Morgan Asset Management apropå denna pulserade marknad. Så här lät det. South Korea is at the sort of center of all of the global themes that people are excited about at the moment. Obviously,
AI and the memory story. But then also, if you want shipbuilding, it's Korea. If you want defense, it's Korea. If you want corporate governance reform, it's Korea. If you want industrial businesses to play into the sort of capex that's going on, it's Korea. So Korea does really play to a lot of trends at the moment. But the thing that's got people most excited is the AI revolution. You know, there is no AI revolution without North Asia, and Korea is a major part of that. Sydkoreas börs har alltså tredubblats. Vi har en kursgraf som visar nära på en tredubbling ska jag säga på 12 månader. Det här är som Clearpack är inne på ett resultat av den heta AI-hypen på marknaden. Den i sin tur drivs i Sydkoreas fall främst utav två väldigt heta bolag, SK Hynix och Samsung Electronics. Så här säger hon. There are 3 companies in the world that make the kind of high bandwidth memory that you need for GPUs, and 2 of them are Korean. SK Hynix is the purest play on that, but you've also got Samsung Electronics. The other one, of course, is Micron in the US. But if you think about those 3 companies, it's centered in Korea, and we're currently in an environment in which demand is very strong, but supply is still very tight. It takes 3 to 5 years to bring on a new fab. So you have these very sort of tight supply and demand conditions. You have a structural deficit of memory, and these companies are in the epicenter of that and very well positioned to benefit from it. Eller samtalet också på EFN.se. Vi kan väl tillägga att koreanska börser har rekylerat neråt efter ökade politiska påtryckningar i landet, utspel om att fler borde ta del av AI-rikedomarna. En planerad storstrejk inom just Samsung Electronics har tyngt kursen, som dock vände upp natten till måndagen när vi spelar in det här samtalet. Vi ska ju återgå till vårt huvudämne, men har du någon reflektion, du som har varit med länge på marknaden, när vi är inne i en sån här het marknad som exempelvis den sydkoreanska? Ja, jag var med under den här dotcom-bubblan och visst, man känner igen den här optimismen kring ny teknik som man kände då också. Och de här lite galna kursrörelserna. Men den här gången så känns det som så jag använder AI jättemycket och vi på Kvartil, vi använder AI hela tiden och det är nästan det enda vi diskuterar och det är massa projekt kring det här. Och så att det är på riktigt den här gången lite grann. Det är ju någonting som genererar värde redan nu. Det håller jag med om. Möjligen kan man invända att det här rallyt, både i Korea och USA, är väldigt koncentrerat till ett fåtal vinnare, och det tar oss lite tillbaka till ditt förra resonemang. Det är några få raketaktier som man ska haka på, annars blir man en lätt förlorare. En passande allegori, tänkte jag. Ja, verkligen. Precis. Ja, men alltså vad är lösningen på det här? Det är svårt att hitta de här vinnarna. Då kanske man ska börja från andra hållet. Man utgår från index istället och sen plockar man bort det som inte är bra. Är det lättare att identifiera förlorarna än vinnarna? Ja, de är många fler. Och det är nog lättare att hitta någonting som kan utmärka dem. Och vi använder då på Kvartil, vi har en ny småbolagsfond där vi arbetar den här metodiken och där vi använder då lönsamhetsfaktor för att så vi vill investera inte i olönsamma bolag. Och så att det man kan kalla det stockkicking istället för stockpicking. Bättre att sparka ut förlorarna än att hitta vinnarna och rida på dem. Ja, precis. Och här har vi en liten graf som jag har tagit med här som är som är från utvecklingen av den här strategin. En ganska komplex graf får vi. Ja, den är det. Jag ska försöka se till att ni alla förstår vad det är jag vill berätta med den här. Det här är då den här kulspruttesvärmen då, det är olika strategikandidater där, och det finns en del rattar man kan vrida på i den här strategin där hur lönsamt ska ett bolag vara för att det ska få vara med och när ska det inte få vara med i portföljen. Om man börjar då från vänster då, så ser man då överavkastning mot index. Och det är y-axeln då, det är överavkastning. Och sen har vi trackingar på x-axeln. Så om man rör sig, man vill liksom ligga högt och man vill inte ta för mycket risk heller. Och man ser att
Bolagen är en massa prickar alltså? Ja, det är olika strategier. Okej. Och den röda linjen är bara liksom en hjälplinje för att visa vad vi kommit fram till. Så den är liksom framskattad här. Det betyder att när vi ökar, sätter liksom gränsen för vad som är lönsamt och inte när den går högre, då får vi mindre bolag i portföljen. Det är den gröna linjen vi ser här. Vi börjar liksom med 400 bolag, om ni ser här, det är den högra axeln. Och så rör vi oss åt höger då minskar antalet bolag. Och det vill säga tracking är 4%. Och det har jag gjort en liten ring. Det är där vi har valt att lägga oss. Då har vi en överavkastning på 2,5% och ett tracking är på 4%. Och ett antal bolag i portföljen är ungefär 100. Men går man vidare för det att man använder det här, man sållar bort ännu mer bolag så att säga, då rör man sig med, då blir det stock-picking istället för stock-kicking. Alltså då blir det blir mycket svårare att få bra resultat. Den här grafen gäller ju då det vi har gjort med lönsamhetsfaktorn. Men jag vill påstå att det här är ganska allmängiltigt. Du vill inte alla bolag i universumet, du vill ta bort de sämre så du vill röra inåt på kurvan men inte för långt till en alltför koncentrerad portfölj för då svänger den väldigt mycket. Det är mycket lättare att plocka bort de dåliga. Det är ju så, det gav väldigt bra utväxling direkt. Men sen när man har plockat bort de dåliga bolagen och börjar istället plocka bort för många då, så att man liksom egentligen, då blir det ju bara att man väljer ut de bästa då. Det blir som att, eller det som man upplever och det är som bäst, det är de som är mest lönsamma. Då blir det inte så bra längre. Och så det är faktum är att vi sa att det var 50 bolag i portföljen här på slutet. Det är ju det, rätt många aktiva förvaltare ligger ungefär på den, de identifierar liksom 30, 40, 50 bolag. Ganska typiskt småbolagsfond väl? Ja, det är där vi har sett man ligger och då har man ungefär det, då har man 8-10% tracking error mot index också. Och då kan man fråga, vad är det man får när man investerar i en sån fond? Det kan ju vara, de kan vara jätteduktiga på stockpicking eller liksom att välja bra bolag. Men man får ju lika mycket det som att man får småbolagsrisk. Alltså man har gjort den här analysen att vi vill investera i småbolag för vi tror att det är bra. Nu det har gått ner lite och det är bra läge att komma in. Då kanske det är det man vill ha i första hand istället för den här risken på en enskild förvaltare som man har väldigt koncentrerad portfölj. Kort reflektion bara. Du sållar bort de dåliga bolagen genom att ta bort bolagen som inte går med vinst. Är det så? Är det så enkelt? Ja, exakt. Vi använder då vi tittar på bruttovinst och löpande kassaflöde. Och sen så jämför vi jämför äpplen med äpplen. Så vi tittar då sektor för sektor. Så här, till exempel industrials jämförs med varandra. Och då väljer vi de bolagen som har bäst lönsamhet relativt sina peers. Då. Sållar man inte bort en massa olönsamma raketer? Techbolag eller forskningsbolag inom hälsovård som inte tjänar pengar men som skulle kunna... Det finns ju alltid en risk för det. Alltså det är ju inte 100% rätt. Men det visar sig... det är ju så med såna här faktormodeller. De funkar ju inte alltid bra, men över tid så funkar de. Men det finns ju en risk för det. Men på det stora hela så blir det bra och på lång sikt. Ja. Intressant approach tycker jag. Undvika stockpicking, ta bort dyket eller det sämre och få en överavkastning där. Vi ska avsluta med ett par småbolagsgrafer. Vi pratar ju mycket om småbolag och våra gäster älskar småbolag och hoppas ännu på en vändning. Här ser vi, du kan väl berätta, Carnegie småbolagsindex. Ja, precis. Jag tror en del, här ser vi då, vi utgår från Carnegie Small Cap Norden och det är två grejer man kan notera i den här grafen. Första, den översta här, då jämför vi med storbolagsindex, OMX30 och sen har vi SIX i mitten och sen har vi ett nordiskt index längst ner. Alltså det man ser är att det är ändå det här är ju då överavkastning sen start här då. Sen 20. Men också en väldigt svag trend de senaste åren, får man väl säga. Absolut. Så är det ju. Och det man också kan notera är ju att det har tappat rätt brant det sista året. Och det är nog den analysen många gör. Och att nu är det bra läge att kliva in i småbolag. Men det här är en bra utgångspunkt. Så att säga. Om man börjar med de här, om man bara får detta, så att säga, indexavkastning, så kanske man
till och med kan vara nöjd med det, för att det är rätt bra. Vi försöker göra det lite bättre då med den här lönsamhetsfaktorn, men index i sig är är bra bara det. Har du någon avslutande reflektion för den som hellre tar en indexfond med hävstång eller någon belånad produkt för att få index med extra sprutt? Alltså, om du kör hävstång, då får du ju, då får du ju med avkastning. Du får också, risken ökar ju proportionerligt också. Det vi försöker göra här, det är ju att öka avkastningen marginellt lite. Alltså man får framförallt då 100% exponering mot småbolag, men sen, det här är liksom grädden på moset så att säga, vår lönsamhetsfaktormodell. Väldigt intressant, väldigt lärorikt för mig och förhoppningsvis för tittarna. Jonas Andersson Tomela, stort tack för att du kom till studion. Stort tack ni som tittat. Börslunch är tillbaka igen imorgon 11:45 precis som vanligt. Tack för oss. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.